Hej, nu ska jag göra en vardagsmeeting. Det var frågat. Och ni har förmodligen, jag vet inte om jag har gjort den innan faktiskt, men och ni kanske förstår den om ni tittade på min outfit of the week. Men så det här är väldigt jag och väldigt enkelt. Så jag tänkte börja direkt. Och oftast den enda basprodukten jag använder är concealer. Så och jag har min spegel här. Och det är för att jag orkar inte ha massa tungt bassmink när jag är i skolan och så. Så jag bara tar det under ögonen. Om jag har finnar just då så tar jag det där på finnarna då. Och så tar jag det så. Och ibland tar jag lite på mina kinder. För att ibland är de alltså mer eksemröda än typ så här råröda. Sen brukar jag bara blanda ut det med mina fingrar. Så här, alltså inget överkomplicerat alls. Och jag använder oftast min Fit Me. Jag har ju Wet n Wild Coverall Mix också, men jag tycker inte den är så bra faktiskt. Så jag använder oftast Fit Me. Så jag bara blandar lite med fingrarna. Och anledningen till att jag tar det på ögon, alltså här under ögonbrynen, är för att jag har massa blodådror där. Och det blir en bra bas till min ögonskugga som jag ska ta nu. Och jag brukar använda ljus ögonskugga, antingen vit eller en ljus beige med, och oftast använder jag skimriga. Så tar jag bara det med en random ögonskuggspensel och lägger det över hela locket. Och ibland så tar jag vit kajal på ögonlocket istället för att alltså skifta upp det lite. Om jag känner för det liksom. Så här. Och sen för ganska väntat kanske, mascara. Så tar jag bara det på över- och underfransarna. Känner jag att jag vill gå lite mer fancy så jag böjer jag mina ögonfransar. Men det är inte alltid jag orkar det. Det är riktigt läskigt att ta en skap på en spegel som är så långt borta. Så. Det blir kanske inte det bästa någonsin, men ja. Sen, för läppar brukar jag ta läpp... Alltså jag tar alltid några olika läppprodukter, men nu på senaste tiden har det oftast varit färdigt läppbalsam. Och detta är Fanta Strawberry Lip Smacker. Och dels är det för att det luktar och smakar så gott och för att det alltså, moisturiserar in mina läppar och det ger lite färg. Och som rouge så föredrar jag att ta ett läppstift. Så här kan jag kan visa. Man tar två, alltså man gör lite så här prickar med läppstiftet på kinderna. Och sen så bara smetar man ut det så här. Jag ska bara ta spegeln och se om det blir bra. Så. Och innan, jag har alltid haft parfymer. Eller alltså sen jag var, alltså sen jag blev lite äldre. Men det har varit nu de senaste månaderna. Jag har börjat använda det mer varje dag typ. Och det här är verkligen min favorit så jag ska ta lite nu. Och detta var hela min vardagssminkning. Så hoppas ni gillade videon och att vi ses snart igen. Hejdå!